God morgon, här är Radio Adventkyrkan. Vi fortsätter med våra berättelser från Daniels bok. Kungen i Babylon, Nebukadnessar, fick en dröm som inte lämnade honom någon ro, trots att han inte kunde komma ihåg innehållet. Nu hotade han alla sina rådgivare med döden om det inte kunde hjälpa honom att minnas den. Men Daniel och hans tre vänner bad till sin Gud om hjälp. Samma natt uppenbarade Gud hemligheten för Daniel i en dröm. Och på morgonen kunde Daniel knappast vänta med att berätta för kungen vad Gud hade visat honom. Men först talade han om det för sina vänner och tillsammans tackade de Gud för hans godhet att svara på deras böner på ett så underbart sätt och så fort. Nu skyndade Daniel till Arjok, översten för kungens drabanter, med den goda nyheten. Det vise i Babel ska du inte förgöra, sa han. För mig inte kungen, så ska jag meddela kungen uttydningen. Det ska jag göra, sa han, och det är fort, eftersom det inte är mycket tid kvar. Och så förde Arjok Daniel fram inför kungen med stor hast. Men min dröm, sa kungen, vad var det jag drömde? När du låg i din säng, sa Daniel, började du tänka på vad som ska ske i framtiden? Ja, det är riktigt. Det gjorde jag, sa kungen. Jag låg och tänkte på vad som skulle hända med mitt rike efter det att jag var död. Nu lutade han sig framåt och tittade intensivt på den märkliga unga mannen framför sig. På något sätt kände han sig säker på att det Daniel nu skulle avslöja var det som han hade drömt. Lugnt och respektfullt fortsatte Daniel. Du såg en stor bildstod.
Denna stora bildstod hade en glans som var mycket stor och den var förskräcklig att titta på. Kungen nästan reste sig från sin tron. Just så var det. Det var precis det han hade försökt minnas men inte kunnat. En väldig staty av metall. Den hade stått där vid hans säng och tittat ned på honom. Han skulle aldrig glömma den igen så länge han levde. Bildstodens huvud, fortsatte Daniel, var av bästa guld. Dess bröst och armar var av silver, magen och höften av koppar och benen var av järn och fötterna var delvis av järn och delvis av lera. Precis, ropade kungen, det var precis vad jag såg. Ja, sa Daniel, och medan du tittade på den blev en sten lösriven, men inte av människohänder. Och den träffade bildstoden på fötterna som var av järn och lera och krossade den. Och då blev på en gång allt sammans krossat. Järnet, leran, koppan och silvret och guldet. Och allt blev som agnar på en trösklog om sommaren. Vinden förde bort det så att man inte längre kunde finna något spår därav. Det är precis riktigt, sa kungen. Hela statyn försvann plötsligt, precis som om vinden hade blåst bort den. Ja, och stenen intog dess plats, sa Daniel. Och den blev faktiskt ett stort berg som uppfyllde hela jorden. Ja, precis, ropade kungen. Det gjorde den. Han var väldigt förvånad. Detta var för underbart. Hur kunde den här unge mannen veta så mycket? Allt han hade sagt var precis riktigt. Varenda liten detalj var riktig. Han hade inte gjort ett enda misstag. Säkert måste den gud som han tjänade vara en mycket mäktig gud. Om man kunde känna till en människas dröm på det här sättet. Men vad betydde allt sammans? Och på vilket sätt avslöjade det här framtiden? Vad hade det med kommande dagar att göra? Varför var bildstoden gjord av flera olika metaller? Varför hade den ett huvud av guld men fötter av järn och lera? Varför slogs den i bitar? Och varför försvann den så plötsligt, precis som om vinden blåst bort den? Och vilken var den magiska sten som plötsligt krossade guld, silver, koppar och järn till bitar? Som om det inte var annat än lergods, och sedan började stenen plötsligt växa och växa tills den blev ett stort berg som uppfyllde hela jorden. Underliga mysterier fanns här. Kunde den unge mannen lösa dem? Andlöst väntade kungen på att Daniel skulle tala igen. Med samma lugna, allvarliga röst fortsatte Daniel att berätta för Nebukadnessar vad den underliga metallbilden som han hade sett i sin dröm betydde. Du är det gyllene i huvudet, sa den unge mannen. Ett leende av tillfredsställelse gick över kungens ansikte. Han var smickrad över att hans rikes glans skulle nämnas först. Men hur starkt och stolt Babelen än var just då, skulle det inte finnas kvar för evigt. Daniel sa, efter dig ska komma ett annat rike, inte så stort som ditt. Detta var vad bröstet och armarna av silver betydde. Sedan skulle ett tredje världsrike komma.
Det skulle likna kopparn i magen och höfterna. Detta skulle i sin tur ersättas av ett fjärde rike starkt som järn, som benen på bilstolen. Och på samma sätt som fötterna och tårna var gjorda delvis av järn och delvis av lera, så skulle det fjärde riket delas i flera riken, en del svaga, en del starka. Det skulle förbli delade till dess att himmelens Gud, konungarnas konung, skulle komma för att upprätta sitt eviga rike. Att du såg fötterna och tårna vara delvis av krukmakarlera och delvis av järn, sa Daniel, det betyder att det ska vara ett söndrat rike. Och delarna ska inte kunna hålla ihop med varandra, lika lite som järn kan förbinda sig med lera. Men i de konungarnas dagar ska himmelens Gud upprätta ett rike som aldrig i evighet ska förstöras och vars makt inte ska bli överlämnad till något annat folk. De ska krossa och göra en ände på alla dessa andra riken. Men själv ska det bestå för alltid. Både kungen och profeten, herren och slaven, tittade genom framtidens fönster. Framför dem utbredde sig den underbara framtiden med alla år som skulle komma. Alldeles intill dem såg de Babylons gyllene tempel. Bortom dem sträckte sig långt i fjärran silverminareterna i Medien Persien, Greklands koppartorn och det romerska järnriket. Så tittade de ner genom tidsåldrarna till dess att de såg det mäktiga romerska riket delas i det moderna Europas nationer. Och de såg dessa nationer kämpa var och en för sig i stora och fruktansvärda krig. I det att deras starka ledare förgäves försökte förena dem till ett enda stort rike igen. Då, i de konungarnas dagar, det vill säga i vår egen tid, såg de någonting överväldigande hända. Plötsligt drog deras blickar från jorden till himlen. Och där på himlen såg de ett väldigt flammande ljus, då konungarnas konung kom ned i stor makt för att lägga alla jordens riken under sig. Vilken underbar syn! De måste ha blivit överväldigade av vad de såg. När synen var över föll Babylons mäktiga kung på sitt ansikte inför den hebreiske slaven, som Gud på ett så underbart sätt hade använt för att uppenbara framtiden för honom. I sanning, er Gud är en Gud över andra gudar och en herre över konungar och en uppenbarare av hemligheter, eftersom du har kunnat uppenbara denna hemlighet, sa kungen. Varför inte ta och läsa om Daniels bok? I en korrespondenskurs som vi har här på Radio Adventkyrkan så kan du faktiskt få den gratis. En korrespondenskurs om Daniels bok. Du skriver hit till Radio Adventkyrkan, Olof Palmes gata 25, 111 22 i Stockholm. Alltså adressen var Radio Adventkyrkan, Olof Palmes gata 25, 111 22 i Stockholm. Läs mera om Daniels bok. Det finns alltså en korrespondenskurs som du kan få gratis. Och du förbinder dig inte alls till att läsa färdigt den om inte du skulle orka. Men ta och pröva på. Det är faktiskt en spännande läsning. Nu närmast så hörs Radio Adventkyrkan imorgon bitti klockan 9. I studion Alpo Stålberg.